Lektion 1. Den perfekta mellanmålskombinationen. Anna, jag har ett par energibarer och några skivade äpplen. Det låter som en perfekt kombination, tycker du inte? Absolut, John. Energibarer är bra för en snabb boost och skivade äpplen ger en uppfriskande och hälsosam touch. Det är ett balanserat mellanmål. Jag håller med. Energistängerna ger det nödvändiga bränslet, medan äpplen ger naturlig sötma och fiber. Det är en win-win. Dessutom kan kombinationen av kolhydrater från energistängerna och vitaminerna från äpplen hålla dig energisk och nöjd. Det är precis vad jag behöver för en middags pick-me-up. Jag tycker att ett hälsosamt mellanmål håller mig fokuserad och produktiv. Att snacka smart kan verkligen hjälpa till att upprätthålla energinivåerna och förhindra eftermiddagsnedgången. Det är viktigt för att hålla koll på uppgifterna. Jag är glad att vi är på samma sida. Det är viktigt att göra medvetna val när det gäller mellanmål. Vilka andra snacks rekommenderar du? Nötter, som mandel eller valnötter, är ett bra alternativ. De ger hälsosamma fetter och protein, vilket kan hjälpa dig att hålla dig full och nöjd. Jag kommer att ha det i åtanke. Nötter är praktiska och lätta att bära runt. Har du några andra mellanmålsförslag? Grekisk yoghurt med bär är ett annat näringsrikt och gott alternativ. Yoghurten erbjuder protein och bären ger antioxidanter. Det låter som en välsmakande kombination. Jag kommer definitivt att ge det ett försök. Det är fantastiskt att ha en mängd olika snacks för att hålla saker intressanta. Absolut, John. Att ha en rad hälsosamma mellanmål säkerställer att du inte blir uttråkad och hjälper dig att tillgodose dina näringsbehov. Jag kunde inte hålla med mer. Variation är nyckeln till att hålla sig till en hälsosam kostplan. Tack för att du delar med dig av dessa snacksidor, Anna. Du är välkommen, John. Jag delar alltid gärna idéer för näringsrika mellanmål. Det handlar om att hitta det som fungerar bäst för dig. Det är faktiskt viktigt att hitta snacks som är både tillfredsställande och näringsrika. Här är för att göra smarta mellanmålsval och hålla dig energisk. Skål för det, John. Önskar dig många trevliga och närande mellanmål. Håll dig frisk och energisk hela dagen. Tack, Anna. Dina välönskningar betyder mycket. Jag ska se till att hålla mina snacks till hands och få ut det mesta av mina pauser. Lektion 2. Personlig gåva. Anna, funderar du på att göra en personlig gåva? Jag tänkte göra ett personligt fotoalbum till min systers födelsedag. Det är en underbar idé, John. Personliga gåvor är tankeväckande och unika. Ett fotoalbum skulle vara ett bra sätt att fånga speciella minnen. Exakt. Jag vill skapa något meningsfullt som hon kan vårda. Har du några förslag på hur man gör ett personligt fotoalbum? En idé är att samla foton som har sentimentalt värde och ordna dem kronologiskt eller baserat på olika teman eller händelser. Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Jag kan välja foton från olika milstolpar och stunder som delas med min syster. Det kommer att göra albumet mer speciellt. Du kan också lägga till bildtexter eller korta beskrivningar som åtföljer fotona.
Det ger en personlig touch och hjälper till att berätta historien bakom varje bild. Jag gillar den idén. Att inkludera bildtexter kommer att göra albumet mer engagerande och ge sammanhang för minnena som fångats på bilderna. Ett annat alternativ är att införliva andra element, till exempel handskrivna anteckningar, ritningar eller till och med små minnesmärken, för att göra albumet ännu mer unikt. Det är ett fantastiskt förslag. Att lägga till dessa personliga detaljer kommer att göra albumet verkligen unikt och återspegla det band jag delar med min syster. Absolut, John. Det är de små detaljerna som kan göra hela skillnaden och visa mottagaren hur mycket tanke och kärlek som gick in i gåvan. Jag kunde inte hålla mig mer. Jag vill att denna gåva ska vara ett hjärtligt uttryck för min uppskattning för min syster. Tack för din input, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Jag är säker på att din syster kommer att uppskatta det personliga fotoalbumet och den ansträngning du lägger ner i det. Jag hoppas det också. Det är en gåva från hjärtat och jag kan inte vänta med att se hennes reaktion när hon öppnar den. Här är för att skapa meningsfulla och personliga presenter. Skål för det, John. Jag önskar er all lycka till med att skapa fotoalbumet. Må det ge glädje och underbara minnen till din systers födelsedagsfirande. Tack, Anna. Dina välönskningar betyder mycket. Jag kommer att se till att dela resultatet och hur mycket hon älskade den personliga gåvan. Lektion 3. Hitta din stil. Anna, jag funderar på att uppdatera min garderob. Jag vill se vad som passar mig bäst. Har du några tips för att hitta min personliga stil? Det är en bra idé, John. Att prova på olika stilar och experimentera med olika utseende kan hjälpa dig att upptäcka vad som resonerar med dig. Jag håller med. Jag känner att det är dags för en förändring och att utforska olika modalternativ. Var föreslår du att jag börjar? En bra utgångspunkt är att samla inspiration. Titta igenom modetidningar, bläddra på modewebbplatser online eller till och med skapa en Pinterest-tavla med utseende du gillar. Det är vettigt. Jag börjar samla bilder och idéer för att få en bättre känsla av de stilar som tilltalar mig. Det hjälper till att begränsa mina val. När du har fått lite inspiration är det dags att shoppa. Besök olika butiker och prova kläder i olika stilar och snitt för att se vad som smickrar din kroppstyp. Att prova på olika stilar låter som ett roligt och interaktivt sätt att hitta det som passar mig bäst. Jag är glad att se hur olika kläder ser ut på mig. Det kan vara en rolig och ögonöppnande upplevelse. John, kom ihåg att hålla ett öppet sinne och vara villig att gå ut ur din komfortzon. Jag är redo att prova nya saker och gå ut ur min modekomfortzon. Jag vill hitta en stil som representerar min personlighet och får mig att känna mig säker. Det är själen, John. Förtroende är nyckeln när det gäller personlig stil. När du mår bra i det du har på dig lyser det igenom. Exakt. Jag tror att när du är bekväm och säker i din outfit, det påverkar positivt ditt övergripande beteende och hur andra uppfattar dig. Absolut, John. Din personliga stil är ett uttryck för vem du är. Det är ett kraftfullt verktyg för att uttrycka sig själv och göra ett uttalande.
Jag är glad att ge mig ut på denna moderesa och upptäcka min personliga stil. Tack för vägledning och uppmuntran, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Jag är säker på att du hittar en stil som passar dig perfekt. Här är för att hitta din modeidentitet. Skål för det, Anna. Jag håller dig uppdaterad om min modeutforskning och de stilar jag upptäcker. Tack för ert stöd. Lektion 4. Förberedelser för föräldraskap. Anna, min fru och jag väntar barn. Vi börjar förbereda oss för föräldraskap. Jag ser att vi definitivt kan ordna en barnsäng för dig. Några andra förfrågningar eller förslag? Grattis, John. Det är underbara nyheter. En spjälsäng är verkligen en viktig sak. Har du funderat på att skaffa ett skötbord också? Tack, Anna. Ett skötbord låter som ett praktiskt tillskott till barnkammaren. Det skulle göra blöjbiten bekvämare. Jag lägger till det i listan. En annan sak du kanske vill överväga är en bekväm gungstol eller segelflygplan. Det kan vara en lugnande plats för utfodring och bindning med barnet. Det är ett bra förslag, Anna. En gungstol eller segelflygplan skulle skapa en mysig miljö för de speciella stunderna med vår lilla. Dessutom, glöm inte att barnsäkra huset. Att installera säkerhetsgrindar, säkra möbler och täcka eluttag är viktiga steg. Du har rätt, Anna. Säkerhet är högsta prioritet. Barnsäkring av huset kommer att ge oss sinnesfrid och säkerställa en säker miljö för vårt barn att utforska. Det är också en bra idé att ha en babymonitor. Det låter dig hålla ett öga på barnet, även när du är i ett annat rum. Det är definitivt på vår lista, Anna. En babymonitor hjälper oss att övervaka vårt barns sömn och säkerställa deras välbefinnande, även på avstånd. Slutligen, överväg att fylla på babyartiklar som blöjor, våtservetter och babykläder. Det är bra att ha en leverans redo för de tidiga dagarna. Absolut, Anna. Att ha ett lager av babytillbehör kommer att rädda oss från sista minuten körningar till butiken. Det handlar om att vara förberedd. Det låter som om du är på rätt väg, John. Föräldraskap är en spännande resa, och att vara förberedd kan göra övergången smidigare. Vi gör vårt bästa för att förbereda oss för detta nya kapitel i våra liv. Tack för dina förslag och vägledning, Anna. Du är välkommen, John. Jag hjälper gärna till. Föräldraskap är en underbar och givande upplevelse. Önskar dig och din fru all lycka på denna resa. Tack, Anna. Dina välönskningar betyder mycket. Vi ser till att hålla dig uppdaterad om våra förberedelser och ankomsten av vårt lilla paket av glädje. Lektion 5. Utvärdera alternativ. Anna, jag har granskat förslagen till det nya projektet. Och ja, det gjorde jag. Övergripande. De verkar acceptabla, men jag har några bekymmer. Det är bra att höra, John. Det är viktigt att noggrant utvärdera alternativen och ta itu med eventuella problem innan du fattar ett beslut. Vilka är dina specifika bekymmer? Ett problem är tidslinjen. Jag tycker att den föreslagna tidslinjen är för ambitiös
och det kan sätta onödigt tryck på teamet. Det är ett giltigt bekymmer, John. Det är viktigt att sätta realistiska förväntningar och ge teamet tillräckligt med tid för att leverera högkvalitativt arbete. Exakt. Att skynda på projektet kan äventyra kvaliteten och leda till misstag. Jag tycker att det är viktigt att kommunicera denna oro till intressenterna. Kommunikation är nyckeln i situationer som denna. Uttryck dina bekymmer till intressenterna och föreslå en mer genomförbar tidslinje som möjliggör grundligt arbete. Jag kommer definitivt att göra det, Anna. Det är viktigt att ha öppen och ärlig kommunikation för att säkerställa att alla är på samma sida och förstår de potentiella riskerna. Ett annat problem som jag märkte är budgeten. Hittade du några förslag som överskrider den tilldelade budgeten? Ja, det är en annan oroande punkt. Vissa förslag överskrider budgeten, och jag tycker att det är avgörande att hitta en balans mellan kostnad och kvalitet. Det är viktigt att utvärdera värdet och resultaten av varje förslag och väga dem mot budgeten. Ibland kan en något högre kostnad leda till bättre resultat. Det är ett bra perspektiv, Anna. Vi måste ta hänsyn till de långsiktiga fördelarna och avkastningen på investeringen när vi fattar beslut om budgeten. Absolut, John. Det handlar om att hitta rätt balans och se till att det valda förslaget stämmer överens med projektets mål och mål. Slutligen har jag en oro över resursfördelningen. Vissa förslag kräver mer resurser än andra, och vi måste se till att vi har den nödvändiga kapaciteten. Resursallokering är en viktig aspekt att tänka på. Bedöma tillgången på resurser och utvärdera om de föreslagna projekten överensstämmer med teamets kapacitet. Jag kommer noggrant att bedöma resurskraven och diskutera dem med teamet. Det är viktigt att se till att vi kan leverera projektet framgångsrikt. Det låter som om du tar en grundlig och tankeväckande inställning, John. Att ta itu med dessa problem kommer att bidra till att minska riskerna och öka chanserna för projektframgång. Tack, Anna. Ditt stöd och insikter är värdefulla. Jag kommer att arbeta med att ta itu med dessa problem och hitta den bästa möjliga lösningen för projektet. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att kommunicera dina bekymmer effektivt och arbeta mot en lösning som gynnar projektet och teamet. Det ska jag tänka på, Anna. Tack än en gång för din vägledning. Jag kommer att hålla dig uppdaterad om framstegen och eventuella utvecklingar angående projektet. Lektion 6. Hemlagad pizzakul. Anna, jag är på humör för lite hemlagad pizza. Att göra pizza från grunden är ett bra sätt att ha kul och njuta av utsökt mat. Jag kunde inte hålla med mer, John. Hemlagad pizza låter dig anpassa pålägg och skapa en pizza som passar din smak perfekt. Vilka pålägg har du i åtanke? Jag tänker på en klassisk margherita-pizza med färska tomater, basilika och mozzarellaost. Enkelt men smakfullt. Vad sägs om dig, Anna? Låter läckert, John. Jag lutar mig mot en kombination av svamp, lök, paprika och lite kryddig pepperoni. Jag gillar en liten kick i min pizza. Bra val, Anna.
Låt oss börja med att göra pizzadegen. Vi behöver mjöl, jäst, vatten, olivolja och en nypa salt. Jag ska göra ingredienserna redo medan du förbereder degen. Kom ihåg att låta den jäsa i 1 timme eller så för att säkerställa en lätt och fluffig skorpa. Absolut. Anna, tålamod är nyckeln när det gäller pizzadeg. Medan den stiger kan vi förbereda såsen och samla pålägg. För såsen behöver vi några krossade tomater, vitlök, oregano och en klick olivolja. Det är alltid trevligt att ha en hemlagad sås. Instämmer helt och hållet, Anna. Hemlagad sås ger pizzan en fräsch och autentisk smak. Låt oss nu hugga pålägget och förvärma ugnen. Medan du hugger pålägget förvärmer jag ugnen till högsta temperatur. En varm ugn garanterar en krispig och perfekt kokt pizza. Allt går bra ihop, Anna. Nu är det dags att rulla ut degen och montera våra pizzor med sås, ost och pålägg. Glöm inte att strö lite riven parmesanost och en klick olivolja ovanpå. Det ger en sista touch av smak och rikedom. Rätt, Anna. Nu skjuter vi våra pizzor på en förvärmd pizzasten eller bakplåt och låter den baka i cirka 10-15 minuter. Doften av nybakad pizza fyller köket. John, jag kan inte vänta med att smaka på våra skapelser. Det är nästan dags att njuta av vår hemlagade pizza. Pizzorna är ur ugnen, Anna. De ser fantastiska ut. Låt oss skära upp dem och gräva i. Hemlagad pizza är alltid en god bit. Jag kunde inte hålla mig mer, John. Hemlagad pizza är ett kärleksarbete och smaken är oslagbar. Låt oss njuta av varje bit av våra läckra skapelser. Tack för att du gick med mig i det här pizzaäventyret, Anna. Det var en rolig och välsmakande upplevelse. Jag är glad att vi bestämde oss för att göra pizza från grunden. Du är välkommen, John. Det var mitt nöje. Att göra hemlagad pizza är alltid ett bra sätt att binda och njuta av god mat. Här är många fler pizzakvällar. Skål för det, Anna. Jag ser fram emot fler pizzakvällar och kulinariska äventyr med dig. Låt oss fortsätta utforska världen av hemlagade läckerheter. Lektion 7. Tvättrutin. Anna, hur ofta tvättar du? Brukar du göra det en gång i veckan eller så? Det är en bra fråga, John. Jag försöker tvätta en gång i veckan för att hålla koll på det och se till att jag har rena kläder hela veckan. Vad sägs om dig? Jag är i stort sett på samma schema, Anna. Att tvätta en gång i veckan verkar fungera bra för mig också. Det håller saker organiserade och förhindrar en hög av smutsiga kläder. Jag håller med, John. Det är viktigt att skapa en rutin som fungerar för dig och passar din livsstil. Konsistens i tvätt hjälper till att upprätthålla renlighet och ordning. Absolut, Anna. Dessutom säkerställer tvätt regelbundet att jag har tillräckligt med rena kläder för arbete och andra aktiviteter. Det handlar om att vara förberedd. Det är en bra poäng, John. Det är alltid bättre att ha rena kläder lättillgängliga snarare än att krypa i sista minuten. Lite planering räcker långt.
Definitivt. Anna. När det gäller tvätt tycker jag att det att ha ett system på plats hjälper till att effektivisera processen. Sortering av kläder efter färg och tygtyp gör det lättare. Jag håller med, John. Sortering av kläder förhindrar inte bara färgblödning utan hjälper också till att välja rätt tvättinställningar för olika tyger. Det är en tidsbesparande övning. Exakt. Anna. Och på tal om tvättinställningar ser jag till att läsa skötseletiketterna på kläderna för att bestämma lämplig temperatur och cykel. Det är en bra vana, John. Att följa skötselanvisningarna säkerställer att våra kläder håller sig i gott skick och håller längre. Det är en liten men viktig detalj. Det är det verkligen, Anna. Och när det gäller att torka kläder föredrar jag att använda en klädlina eller ett torkställ när det är möjligt. Det sparar energi och är skonsammare mot kläderna. Jag håller med dig, John. Lufttorkning är ett bra alternativ, särskilt för känsliga plagg. Det hjälper till att bibehålla sin form och minska risken för krympning. Absolut, Anna. Dessutom är den fräscha doften av lufttorkade kläder en extra bonus. Det är som att ta med sig lite av naturen inuti. Det är underbart, John. Låt oss nu inte glömma att fälla och organisera de rena kläderna. Jag tycker att ta några extra minuter för att göra det rätt sparar tid på lång sikt. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Snyggt vikta och organiserade kläder gör det lättare att hitta det du behöver när du klär dig. Det är ett litet steg mot ett organiserat liv. Det är de små sakerna som gör skillnad, John. Och att ha en tvättrutin hjälper till att upprätthålla renlighet, ordning och i slutändan sinnesfrid. Bra sagt, Anna. Att skapa en tvättrutin som fungerar för dig är en liten men viktig del av att upprätthålla ett välfungerande hushåll. Det är värt ansträngningen. Lektion 8. Hantera utmanande frågor. Jag håller med. Har du några tips för att hantera vanliga utmanande frågor, Anna? Absolut, John. När man står inför en utmanande fråga är det viktigt att hålla sig lugn och sammansatt. Ta en stund att samla dina tankar innan du svarar. Det är en bra poäng, Anna. Det är bättre att pössa och samla dina idéer snarare än att rusa in i ett svar. Lugn kan hjälpa dig att ge ett tankeväckande svar. Exakt, John. Dessutom är det viktigt att lyssna noga på frågan och se till att du förstår den fullt ut. Tveka inte att be om förtydligande om det behövs. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Ibland kan förtydligande av frågan ge dig en bättre förståelse för vad personen letar efter i sitt svar. Absolut, John. Ett annat tips är att dela upp komplexa frågor i mindre delar. Analysera varje komponent och adressera dem en efter en för att ge ett omfattande svar. Det är en smart inställning, Anna. Genom att bryta ner frågan kan du ta itu med varje aspekt separat, vilket gör det lättare att formulera ett tydligt och kortfattat svar. Ja, John. Och det är viktigt att vara ärlig om du inte vet svaret. Istället för att gissa eller ge felaktig information är det bättre att erkänna att du är osäker. Instämmer helt och hållet, Anna. Ärlighet är nyckeln.
Om du inte har informationen är det bättre att erkänna det och erbjuda att hitta svaret senare. Det visar integritet. Absolut, John. Dessutom, när du svarar på utmanande frågor, försök att ge exempel eller bevis för att stödja din synvinkel. Det ger trovärdighet till ditt svar. Det är ett bra tips, Anna. Att stödja ditt svar med exempel eller bevis visar att du har tänkt djupt på frågan och kan backa upp din åsikt. Ja, John. Och i situationer där du kan ställas en känslig eller kontroversiell fråga är det viktigt att behålla en respektfull ton och undvika att bli defensiv. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Att svara lugnt och respektfullt, även i utmanande situationer, visar mognad och professionalism. Det bidrar till en konstruktiv dialog. Absolut, John. Slutligen öva aktivt lyssnande under konversationer. Var uppmärksam på talarens ord, ton och kroppsspråk för att fullt ut förstå deras fråga. Det är en viktig punkt, Anna. Aktivt lyssnande gör att du kan förstå nyanserna i frågan och svara på lämpligt sätt, vilket leder till mer meningsfull och effektiv kommunikation. Verkligen. John. Genom att implementera dessa tips kan vi navigera utmanande frågor med förtroende och ge genomtänkta och väl avrundade svar. Jag uppskattar dessa värdefulla insikter, Anna. Dessa tips kommer utan tvekan att hjälpa mig att hantera utmanande frågor mer effektivt. Tack för att du delar med dig av din expertis. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att övning gör mäster, så tveka inte att sätta dessa tips i handling. Du kommer att bli mer skicklig med tiden. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke, Anna. Tack än en gång. Jag är glad att omsätta dessa strategier i praktiken och förbättra mitt svar på utmanande frågor. Lektion 9. Börjar nästa vecka. Det verkar rättvist. När kan du börja? Jag kan börja nästa vecka. Är det bekvämt för dig? Nästa vecka funkar bra för mig. Jag ska se till att allt är förberett för din ankomst. Tack, John. Jag uppskattar din beredskap. Jag är glad att gå med i laget. Vi är glada över att ha dig ombord, Anna. Dina färdigheter och erfarenheter kommer att vara ett värdefullt tillskott till vårt team. Jag är glad att höra det, John. Jag är angelägen om att bidra och göra en positiv inverkan. Härligt att höra, Anna. Vi har några spännande projekt uppställda och jag är säker på att du kommer att trivas i den här miljön. Jag är redo för utmaningen, John. Jag är övertygad om att jag kan hantera vad som än kommer min väg. Det är skälen, Anna. En positiv attityd och en vilja att lära kommer att ta dig långt. Tack, John. Jag är tacksam för denna möjlighet och jag kommer att göra mitt bästa. Det tvivlar jag inte på, Anna. Ditt engagemang och entusiasm är lovvärt. Jag uppskattar ditt förtroende, John. Jag ska göra allt jag kan för att överträffa dina förväntningar. Jag tror på dina förmågor, Anna. Kom bara ihåg att be om hjälp om du någonsin behöver det. Vi är här för att stödja dig.
Tack, John. Jag kommer inte att tveka att söka vägledning när det behövs. Lagarbete är viktigt för framgång. Absolut. Anna. Tillsammans kan vi åstadkomma stora saker. Jag ser fram emot att arbeta med dig. Likaså, John. Låt oss utnyttja denna möjlighet och skapa något anmärkningsvärt. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Välkommen till teamet och låt oss komma igång på en spännande resa tillsammans. Tack, John. Jag är glad över att vara en del av det. Låt oss göra skillnad och nå våra mål. Verkligen. Anna. Med din ankomst är jag övertygad om att vi är ett steg närmare att nå nya höjder. Lektion 10. Dialog och förståelse. Ja, vissa kräver dialog och förståelse mellan alla sidor. Jag håller med, John. I tider av konflikt är det viktigt att främja öppen kommunikation och söka gemensam grund. Absolut. Anna. När människor samlas för att lyssna och förstå varandras perspektiv banar det vägen för att hitta fredliga lösningar. Det stämmer, John. Dialog gör det möjligt för oss att bryta ner hinder och bygga broar av förståelse. Det är viktigt att närma sig dessa samtal med empati och respekt, Anna. Allas erfarenheter och åsikter spelar roll. Jag kunde inte hålla med mer, John. Genom att erkänna och värdera olika synpunkter kan vi skapa en miljö som bidrar till dialog. Verkligen. Anna. Det är viktigt att komma ihåg att dialog inte betyder överenskommelse, men det hjälper oss att få insikter och hitta områden med ömsesidig förståelse. Absolut, John. Genom dialog kan vi hitta gemensamma värderingar och gemensamma mål som kan förena oss trots våra olikheter. Det är en giltig poäng, Anna. Det är ofta så att vi har mer gemensamt än vi inser. Dialog hjälper oss att upptäcka dessa gemensamma värderingar. Ja, John. Det handlar om att hitta mänskligheten i varandra och erkänna att vi alla har förhoppningar, rädslor och ambitioner. Bra sagt, Anna. När vi närmar oss samtal med ett öppet sinne och en vilja att lära, vi kan överbrygga klyftor och främja förståelse. Och det handlar inte bara om att prata, John. Det är lika viktigt att aktivt lyssna på andra och visa genuint intresse för deras perspektiv. Absolut, Anna. Aktivt lyssnande gör att vi kan förstå nyanserna i olika synpunkter och svara eftertänksamt. Dessutom bör vi sträva efter att skapa ett säkert och inkluderande utrymme, där alla känner sig bekväma att uttrycka sina tankar utan rädsla för bedömning. Instämmer helt och hållet, Anna. Respektfull och inkluderande dialog uppmuntrar människor att dela med sig av sina erfarenheter och hitta gemensamma drag. Genom att delta i dialog kan vi utmana våra egna fördomar och förutfattade föreställningar, främja personlig tillväxt och utöka vår förståelse. Det är en viktig aspekt, Anna. Dialog hjälper oss att bredda våra horisonter och se världen genom olika linser. Exakt, John. Det är genom öppna och ärliga samtal som vi kan bygga förtroende, empati och i slutändan ett mer harmoniskt samhälle. Jag kunde inte ha sagt det bättre, Anna.
Låt oss fortsätta att förespråka dialog och förståelse i våra interaktioner med andra. Absolut, John. Tillsammans kan vi bidra till en mer medkännande och uppkopplad värld. Jag är tacksam för dessa insiktsfulla samtal, Anna. De påminner oss om dialogens kraft när det gäller att främja förståelse och harmoni. Jag känner likadant, John. Låt oss fortsätta att omfamna dialog och uppmuntra andra att göra detsamma. Det är ett steg mot en ljusare framtid. Verkligen. Anna. Dialog är ett kraftfullt verktyg som kan leda oss mot en mer fredlig och inkluderande värld. Låt oss hålla konversationerna igång. Lektion 11. Betalning vid utcheckning. Du kan betala i receptionen när du checkar ut. Tack för att du berättade för mig, John. Kan du förtydliga vilka betalningsmetoder som accepteras? Självklart. Anna. Receptionen accepterar både kontanter och större kreditkort för betalning. Det är bekvämt. Jag föredrar vanligtvis att använda mitt kreditkort för transaktioner. Finns det någon extra avgift för kortbetalningar? Nej, Anna. Det finns inga extra avgifter för att använda ett kreditkort. Beloppet du ser på fakturan är det totala beloppet som ska betalas. Det är bra att höra. Det är lättare att spåra mina utgifter när jag betalar med ett kort. Kommer jag att få ett kvitto för betalningen? Ja, Anna. Efter betalningen kommer receptionen att ge dig ett detaljerat kvitto för dina register. Utmärkt. Att ha ett kvitto kommer att vara användbart för återbetalningsändamål. Finns det några specifika instruktioner som jag måste följa när jag betalar betalningen? När du checkar ut, informera receptionisten att du vill betala räkningen. De kommer att vägleda dig genom betalningsprocessen. Förstår det, John. Jag kommer att se till att informera dem vid utcheckningen. Vad händer om jag har några frågor eller avvikelser angående räkningen? Om du har några frågor eller märker några avvikelser, vänligen meddela receptionisten det. De hjälper dig att lösa eventuella problem. Det är lugnande. Det är bra att veta att det finns en särskild kontaktpunkt för alla faktureringsförfrågningar. Finns det en tidsfrist för att reglera betalningen? I allmänhet förväntas betalningen betalas vid utcheckningen. Anna. Det är bäst att rensa räkningen innan du lämnar lokalerna. Förstår, John. Jag kommer att se till att betala betalningen omedelbart när jag checkar ut. Tack för att du tillhandahåller all nödvändig information. Du är välkommen, Anna. Om du har ytterligare frågor eller behöver hjälp under din vistelse är du välkommen att kontakta oss. Njut av din tid här. Lektion 12. Avresa och ankomst. Vid avresa och ankomst är det härligt att höra. Tyckte du att det var lätt att navigera på flygplatsen? Ja, John. Flygplatsens skyltar och vägbeskrivningar var tydliga, vilket gör det lätt att hitta min väg runt. Det är bra att veta. Har du haft några problem med säkerhetskontroller eller tullförfaranden? Nej, allt gick smidigt. Säkerhetskontrollerna var effektiva och tullprocessen var enkel.
Det är en lättnad. Hade du några anslutande flyg, eller var det en direktresa? Det var ett direktflyg, John. Jag behövde inte oroa mig för att göra några anslutningar. Det måste ha sparat dig mycket tid och krångel. Vad sägs om ombordstigningsprocessen? Var det organiserat? Ja, ombordstigningsprocessen var välorganiserad. De följde ombordstigningszonerna och personalen var hjälpsam med att vägleda passagerare. Det är fantastiskt att höra. När du anlände till din destination, hade du några problem med invandringen? Nej, invandringsprocessen var effektiv. Tjänstemännen var vänliga och behandlade dokumenten snabbt. Det är goda nyheter. Var du tvungen att vänta länge på ditt bagage efter att ha klarat invandringen? Lyckligtvis behövde jag inte vänta länge. Bagaget kom snabbt och jag kunde hämta det utan problem. Det är bekvämt. Ordnade du transport i förväg, eller hittade du en taxi på flygplatsen? Jag hade förordnat transport, John. Det var bekvämt att ha en chaufför som väntade på mig vid ankomsten. Det är ett smart val. Det sparar tid och säkerställer en smidig övergång till ditt boende. Hur var den övergripande upplevelsen? Övergripande. Det var en smidig och problemfri resa, John. Flygplatsens processer och anläggningar gjorde det till en trevlig upplevelse. Det är underbart att höra. En stressfri resa sätter en positiv ton för resten av din resa. Jag är glad att allt gick bra för dig. Tack, John. Det var verkligen en bra start på min resa. Jag uppskattar din vägledning och råd. Du är välkommen, Anna. Om du har fler frågor eller behöver hjälp under din vistelse är du välkommen att kontakta oss. Njut av din tid på din destination. Lektion 13. Fruktig glädje. Kanske kan vi göra en färsk fruktsallad med en mängd färgglada frukter. Låter läckert, John. Vilka frukter föreslår du att vi inkluderar? Vad sägs om att börja med lite saftig vattenmelon och söta jordgubbar? Det är bra val. Låt oss lägga till lite sirlig ananas och uppfriskande kiwi också. Utmärkt! För att balansera smakerna kan vi också inkludera några skarpa gröna äpplen och saftiga druvor. Jag älskar kombinationen. Vad sägs om några citrusfrukter som apelsiner och grapefrukt för en kryddig twist? Det är en fantastisk idé. Citrusfrukterna kommer att lägga till ett uppfriskande och syrligt element i salladen. Jag håller med. Vi kan också strö några färska myntablad för en antydan till växtbaserad friskhet. Absolut. Mynta kommer att förbättra den övergripande aromen och ge en härlig smak. För att göra det ännu mer lockande kan vi droppa en lätt honung och limedressing över fruktsalladen. Det är en perfekt finish. Dressningen ger salladen en touch av sötma och syrlighet. Jag kan inte vänta med att prova det. Det låter som en härlig och hälsosam behandling. Verkligen.
Det är ett utmärkt sätt att njuta av en lätt och uppfriskande efterrätt eller mellanmål. Jag är glad att vi kom på den här fruktiga idén. Det är ett enkelt och gott alternativ för alla tillfällen. Absolut. Dessutom är det ett underbart sätt att införliva en mängd vitaminer och näringsämnen i vår kost. Det är sant. Jag är glad att njuta av denna färgglada och näringsrika fruktsallad. Det kommer att bli en fruktig glädje. Låt oss samla ingredienserna och börja förbereda det. Jag håller på med det, John. Låt oss skapa en underbar fruktsallad som säkert kommer att bli en hit. Jag ser fram emot det, Anna. Låt oss njuta av vår fruktiga skapelse tillsammans. Lektion 14. Implementeringsstrategier. Nu när vi har täckt de viktigaste aspekterna, låt oss fokusera på att genomföra vår plan. Absolut, John. Det är dags att sätta våra strategier i handling. Var ska vi börja? Jag föreslår att vi börjar med att sätta specifika mål och skapa en tidslinje för varje uppgift. Det är en bra idé. Att ha tydliga mål och deadlines kommer att hålla oss fokuserade och motiverade. När vi har våra mål på plats, låt oss dela upp varje uppgift i mindre, hanterbara steg. Att bryta ner det kommer att göra det mindre överväldigande och hjälpa oss att hålla oss organiserade under hela processen. Exakt. Vi bör också fördela resurser och tilldela ansvar för att säkerställa ett effektivt genomförande. Håller med. Genom att tilldela roller kommer alla att veta vad de behöver göra och kan bidra effektivt. Kommunikation kommer att vara avgörande under denna genomförandefas. Vi bör ha regelbundna incheckningar för att diskutera framsteg och ta itu med eventuella utmaningar. Ja, att hålla kontakten och ta itu med eventuella problem snabbt hjälper oss att hålla oss på rätt spår och göra nödvändiga justeringar. Dessutom kan vi överväga att utnyttja teknik och automatisering för att effektivisera våra processer. Det är en bra poäng, John. Teknik kan hjälpa oss att arbeta mer effektivt och spara tid. När vi går framåt, låt oss spåra våra framsteg och fira små vinster längs vägen. Att fira milstolpar kommer att öka moralen och hålla fart för våra implementeringsinsatser. Absolut. Slutligen, låt oss förbli flexibla och öppna för feedback och göra justeringar vid behov. Flexibilitet och anpassningsförmåga kommer att vara avgörande för att kunna reagera på förändrade omständigheter och göra förbättringar. Jag tror att om vi följer dessa strategier kommer vi att vara på god väg mot ett framgångsrikt genomförande. Jag håller med, John. Jag är glad över att se våra planer komma till liv och uppnå våra önskade resultat. Låt oss vara fokuserade och engagerade i att få det att hända. Jag har förtroende för vår förmåga att lyckas. Jag också, John. Med våra gemensamma ansträngningar och engagemang kan vi göra våra mål till verklighet. Låt oss komma igång och få saker att hända. Jag ser fram emot att se våra framsteg. Samma här, John. Låt oss ge allt och göra denna implementering till en framgång. Absolut. Anna, här är en givande resa framåt.
Lektion 15. Livsmedelsvaror. Vad finns på listan för matvaror? Anna. Jag måste hämta några saker. Vi behöver bröd, mjölk, ägg och lite frukt. Det är det väsentliga. Okej, jag ska se till att få dem. Finns det någon speciell typ av bröd du föredrar? Fullkornsbröd skulle vara bra. Det är hälsosammare och har mer fiber. Noterade. Jag lägger till fullkornsbröd på listan. Vad sägs om mjölk? Några preferenser? Bara vanlig komjölk kommer att göra. Vi använder den för olika ändamål. Komjölk är det. Och ägg. Ska jag få ett dussin? Ja, ett dussin ägg borde räcka. Vi kan använda dem för matlagning och bakning. Perfekt. Låt oss prata om frukterna. Vilka skulle du vilja ha? Låt oss få några bananer, äpplen och apelsiner. De är mångsidiga och näringsrika. Låter bra. Jag lägger till bananer, äpplen och apelsiner till matlistan. Bra. Finns det något annat vi behöver från butiken? Jag kan inte tänka på något annat just nu. Jag tror att vi täckte det väsentliga. Okej då. Låt oss se till att ta allt på listan. Tack, John. Du är välkommen, Anna. Jag ska gå till affären nu och vara tillbaka snart med matvarorna. Var försiktig, John. Och glöm inte listan. Vi ses när du kommer tillbaka. Jag kommer inte att glömma. Vi ses snart, Anna. Jag kommer tillbaka inom kort. Lektion 16. Tillmötesgående förfrågningar. Anna, det är jättebra. Kan du också ge extra kuddar och filtar för gästerna? Självklart. John. Jag ska se till att ordna extra kuddar och filtar för att säkerställa deras komfort. Tack, Anna. Det är viktigt att skapa en välkomnande och mysig miljö för våra gäster. Absolut, John. Att tillhandahålla ytterligare bekvämligheter visar vår uppmärksamhet på detaljer och omsorg för deras behov. Med extra kuddar och filtar kan våra gäster anpassa sina sovarrangemang. Det är alltid bra att ha alternativ och tillgodose individuella preferenser. Jag håller med, Anna. Vissa människor föredrar fastare kuddar, medan andra gillar mjukare. Och vissa kan känna sig kallare på natten och uppskatta att ha en extra filt för att hålla dem varma. Genom att tillgodose dessa preferenser kan vi förbättra deras övergripande upplevelse under deras vistelse. Det handlar om att erbjuda en bekväm och trevlig atmosfär för våra gäster. Exakt, Anna. Vi vill att de ska känna sig hemma och få en vilsam natts sömn. Förutom kuddar och filtar bör vi också se till att sängarna är rena och välskötta. Renlighet är av största vikt, Anna. Fräscha sängkläder och en snygg sovplats bidrar till en trevlig vistelse.
Att regelbundet tvätta och byta sängkläder är viktigt för att upprätthålla hygien och komfort. Vi bör också kontrollera om det finns tecken på slitage och byta ut skadade eller slitna föremål. Uppmärksamhet på detaljer går långt för att skapa ett positivt intryck och förtjäna våra gästers tillfredsställelse. Absolut, Anna. Det är de små sakerna som kan göra stor skillnad i deras övergripande upplevelse. Att tillhandahålla ett bekvämt och inbjudande utrymme kommer att lämna ett bestående intryck och uppmuntra upprepade besök. Och positiva muntliga rekommendationer från nöjda gäster kan hjälpa till att locka nya besökare. Det är en win-win situation, John. Genom att prioritera gästkomfort kan vi bygga ett starkt rykte för vår anläggning. Jag är glad att vi är på samma sida, Anna. Din uppmärksamhet på detaljer och engagemang för våra gäster är ovärderliga. Tack, John. Jag tror att det går den extra milen för våra gäster är det som skiljer oss åt. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Låt oss fortsätta att överträffa förväntningarna och skapa minnesvärda upplevelser för våra gäster. Tillsammans kan vi se till att varje gäst känner sig välkommen och väl omhändertagen under sin vistelse. Jag är tacksam över att ha dig som partner i denna strävan, Anna. Ditt engagemang är verkligen anmärkningsvärt. Känslan är ömsesidig, John. Låt oss skåla för att erbjuda exceptionell gästfrihet och göra en positiv inverkan på våra gäster. Skål för det, Anna. Här är bekvämt boende och glada gäster. Skål, John. Må våra ansträngningar skapa en varm och inbjudande miljö som får våra gäster att komma tillbaka. Jag ska dricka till det, Anna. Skål för enastående gästfrihet och många fler nöjda gäster i framtiden. Lektion 17. Samarbete och översikter. Ja, Anna, deras input är avgörande. Vi ger alla en översikt för att säkerställa att alla är på samma sida. Absolut, John. Att ge en översikt hjälper till att ställa in sammanhanget och ger alla en tydlig förståelse för situationen. Det är viktigt att främja samarbete och se till att allas idéer och perspektiv hörs. Samarbete leder till bättre beslutsfattande och gör att vi kan utnyttja teamets kollektiva kunskap och expertis. Det stämmer, Anna. När alla är informerade och involverade kan vi åstadkomma mer tillsammans. Innan mötet bör vi samla all nödvändig information och förbereda en kortfattad översikt. Håller med, Anna. En väl förberedd översikt hjälper till att vägleda diskussionen och se till att vi täcker alla viktiga punkter. Det är viktigt att vara tydlig och koncis i vår kommunikation, så att alla enkelt kan förstå huvudidéerna. Absolut, Anna. Vi bör undvika onödig jargong och använda ett enkelt språk för att göra det tillgängligt för alla. Visuella hjälpmedel som diagram eller bilder kan också vara till hjälp för att presentera översikten och stödja våra poäng. Visuella representationer kan förbättra förståelsen och göra komplex information mer smältbar. Under mötet bör vi uppmuntra till aktivt deltagande och bjuda in alla att dela med sig av sina tankar och idéer.
Det är viktigt, Anna. Varje TIA-medlem ger unika insikter och perspektiv som kan bidra till diskussionen. Vi bör skapa en trygg och inkluderande miljö där alla känner sig bekväma att uttrycka sina åsikter. Aktivt lyssnande är också avgörande. Det visar respekt för andras synpunkter och låter oss bygga vidare på deras idéer. Exakt. John. Genom att lyssna uppmärksamt kan vi identifiera gemensamma grunder och hitta lösningar som gynnar hela teamet. Efter mötet är det viktigt att sammanfatta de viktigaste punkterna som diskuterats och dela översikten med alla. Att sammanfatta de viktigaste sakerna hjälper till att förstärka informationen och säkerställer att alla har en tydlig referens. Dessutom bör vi följa upp eventuella åtgärdspunkter eller nästa steg som identifierades under mötet. Att följa upp åtgärdsobjekten visar vårt engagemang för teamets mål och framsteg. Och det är viktigt att ta itu med eventuella frågor eller problem som kan ha uppstått under mötet eller efteråt. Absolut, John. Att ge snabba svar och förtydliganden hjälper till att upprätthålla öppna kommunikationslinjer. Samarbete är en kontinuerlig process och vi bör regelbundet uppdatera och involvera teamet när vi gör framsteg. Att hålla alla informerade och engagerade säkerställer att vi tillsammans går framåt mot våra gemensamma mål. Jag uppskattar ditt engagemang för ett effektivt samarbete, Anna. Att arbeta som ett team är nyckeln till framgång. Tack, John. Jag tror att genom att arbeta tillsammans och värdera varandras bidrag kan vi åstadkomma fantastiska saker. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Låt oss fortsätta att främja en samarbetsvillig och inkluderande miljö. Tillsammans kan vi uppnå anmärkningsvärda resultat och göra en positiv inverkan. Jag är tacksam över att ha dig som partner på denna resa, Anna. Låt oss fortsätta att samarbeta och inspirera varandra. Känslan är ömsesidig, John. Framgångsrika samarbeten och många fler produktiva möten. Skål för det, Anna. Må vårt lagarbete föra oss närmare våra mål och skapa en positiv arbetsmiljö. Skål, John. Låt oss lyfta glasögonen för samarbete och kraften i att arbeta tillsammans. Jag ska dricka till det, Anna. Skål för effektivt lagarbete och en ljus framtid framöver. Lektion 18. Favorithotellkedjor. Har du några favorithotellkedjor? Ja, jag gillar verkligen Marriott Hotel. De ger alltid utmärkt service. Åh, det är bra att veta. Jag kommer att ha det i åtanke. Vad gillar du med Marriott Hotel? Jag tycker att deras rum är mycket bekväma och välskötta. Personalen är också vänlig och hjälpsam. Det är jättebra. Jag kommer definitivt att överväga att bo på ett Marriott Hotel nästa gång jag reser. Några andra hotellkedjor du rekommenderar? Hilton Hotel är också ganska bra. De har ett brett utbud av bekvämligheter och deras platser är vanligtvis praktiska. Jag har hört bra saker om Hilton också. Jag ska se till att kolla in dem.
Finns det några specifika Hilton-hotell som du gillade att bo på? Jag hade en trevlig upplevelse på Hilton Garden Inn i New York City. Platsen var perfekt för att utforska staden. Tack för rekommendationen. Jag lägger till det i min lista. Finns det några andra hotellkedjor du tycker att jag bör överväga? Om du letar efter lyx skulle jag föreslå till Ritz-Carlton. Deras fastigheter är kända för sin elegans och förstklassiga service. Ritz-Carlton låter fantastiskt. Jag kommer att ha det i åtanke vid speciella tillfällen. Några budgetvänliga hotellkedjor du kan rekommendera? Visst, om du reser med en budget skulle jag föreslå att du kollar in Holiday Inn Express. De erbjuder bekväma rum till överkomliga priser. Det är fantastiskt att veta. Jag kommer definitivt att titta på Holiday Inn Express för min nästa budgetvänliga resa. Tack för förslaget. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att läsa recensioner och jämföra priser innan du fattar ditt slutliga beslut. Absolut. Jag ska se till att göra min forskning. Tack igen för att du delar dina favorithotellkedjor med mig. Inga problem alls. Jag hoppas att du har en fantastisk tid under dina framtida resor. Jag uppskattar det. Ta hand om dig och ha en underbar dag. Lektion 19. Juldekorationsshoppning. Har du börjat handla juldekorationer än? Inte än, men jag är glad att komma igång. Jag älskar att dekorera för semestern. Jag också. Det är alltid kul att föra in den feststämningen i våra hem. Några specifika dekorationer du funderar på att köpa? Jag vill få en fin stor julgran och några färgglada ornament att hänga på den. Vad sägs om dig? Jag planerar att skaffa några älvljus för att dekorera trädet och huset. Jag tror att de skapar en magisk atmosfär. Jag håller med. Fiery lights kan verkligen förändra atmosfären. Föredrar du vita ljus eller färgade? Jag gillar båda, men jag tror att jag i år kommer att gå med varma vita lampor. De ger en mysig och klassisk känsla. Det låter härligt. Jag tror att jag kommer att använda färgade lampor för att göra det mer levande. Vad sägs om andra dekorationer som kransar eller strumpor? Jag vill definitivt få en krans till ytterdyren. Det ger en fin touch av grönska och välkomnar gästerna. Och strumpor är ett måste för eldstaden. Absolut. Jag ska se till att plocka upp några strumpor också. Det är alltid spännande att fylla dem med små presenter och godsaker. Det är sant. Det är som en liten överraskning som väntar på dig på julafton. Finns det några specifika butiker du planerar att besöka för dekorationer? Jag brukar gå till en lokal julmarknad. De har ett brett utbud av dekorationer och unika handgjorda föremål. Det låter underbart. Måste kolla på julmarknaden i mitt område också. Det är alltid trevligt att stödja lokala företag. Definitivt. Dessutom kan du hitta några riktigt speciella och unika bitar på dessa marknader. Det ger en personlig touch till dina dekorationer.
Jag håller helt med. Det är skönt att ha något unikt som sticker ut. Har du några tips för att hitta de bästa erbjudandena på juldekorationer? Ett tips är att shoppa tidigt. Priserna tenderar att gå upp närmare jul, så det är bra att börja handla i förväg. Och håll utkik efter försäljning och rabatter. Tack för råd. Jag ska se till att börja shoppa tidigt och hålla utkik efter dessa erbjudanden. Det är alltid skönt att spara lite pengar. Du är välkommen. Jag hoppas att du hittar några bra dekorationer till ett bra pris. Julen är en magisk tid på året. Det är det verkligen. Jag kan inte vänta med att börja dekorera och komma in i semesterstämningen. Tack för att du pratade om juldekorationer med mig. Mitt nöje. Det är alltid roligt att prata om semestertraditioner. Ha en underbar tid att dekorera och jag önskar er en glad julsäsong. Tack. Samma för dig. God jul i förväg.